Fiskarna 98. Svenska Let's Plays sedan 2016. Hejsan svejsan och välkomna tillbaka till singleplayer-världen faktiskt. Med mig, Fiskarna 98. Vi får se nu, vad är det vi ska göra idag? Jag vet inte riktigt, vi får se. Vi kan ta en liten kik och se vad vi har för något. Vi har lite järn i ugnen. Så. Jag tänker mig att vi skulle kunna, vad heter det, fixa de här uppgångarna kanske. Så att de ser lite snyggare ut. Men då behöver jag mer trä först. Så vi får börja med att hugga lite trä. Så. Ska vi se här. Så. Trä, trä, trä. Sådär. Eller jag har ju redan massa trä på mig förresten. Kan ju ta och kika i inventariet först innan jag börjar. I alla fall, vi får ta oss en liten kik. Hur mycket mer är det trä är det som vi behöver? Vad är det för höjd det här? Det är 69. Ja, det var redan fixat, okej. Det är half slabs som vi ska bygga. Eller vad heter det? Resten. Så. Sådär någonting. Så. Sen är det bara att fylla på här. Med såna här half slabs. Så. Tar den där. Gör om det där till plankor. Jag tror 6 stycken borde räcka. Ja, det var precis. Jag måste göra lite trappor. Så där. Vi kan göra 1, 2 set till. Ska vi se, för de ska ju sitta här. Ja, det går att sätta så där. Perfekt. 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Och så tar vi 1, 2, 3. Ah. Så, nu ska vi tänka, hur blir det? Hur är det man gör de här igen? Det är 4, 1, 2, 3, 4 kör vi så. Och så får vi lite staket. Sen sätter vi en där, en där, en där. 2, 8 till är det jag behöver. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 2, 3, så. Det går ju inte att få 8 fens. Så att det blir en över. Så. Hur många fler såna där är det? Nej, det är ingenting. De har redan sådana här pluppar ovanpå. För nu ser det väl rätt ut. Ja, det gör det. Perfekt. Perfekt, perfekt. Ska vi se här. Här ska vi ha... Ja, det är då kanske bättre att använda bättre än stenspade. Om man ändå ska hålla på och göra stigar, tänker jag. Så. Nu ska vi tänka lite grann. Hur ska vi göra här då? Jo, där ska det vara 2, 3. Här någonstans tänker jag att jag ska göra någon trappa av något slag. Så. Ska vi se hur många blir det? Det blir 3, 6, 9, 12, 15 stycken trappor. Får göra 2 set till. Så får vi ta en till sån och göra allt det där till trappor. Så. 2, 3. 1, 2, 3. Ja, behöver egentligen inte räkna de här, men... Så, ursäkta. Ska vi se här. Sådär. Jag känner faktiskt att jag är lite torr i halsen, så jag ska bara gå och dricka lite vatten, så jag kommer alldeles strax tillbaka. Så vi syns strax. Sådär, då är jag tillbaka. Ska vi se här hur vi ska fortsätta här. Tänker nog att vi gör som så att vi börjar med att kapa bort allt gräs, eller stora delar av gräset. Jag tycker det är inte snyggt när det ser ut så här ovårdat. Så.
Sådär någonting. Och sen kan vi ta... Sätta... Vi har ju tre stycken, så det blir perfekt. Sätt de tre där. Ska vi se här. 1, 2, 3, 4, 5. Så någonting. Så, då har vi... Vi tar bort den där. Så. Så har vi fixat upp en liten väg hit. Det där blev väldigt, väldigt fyrkantigt. Vi tar bort den och sätter en jordplätt där istället. Så, så får vi en lite mjukare sväng. Så. Men det börjar bli bra det här stället. Den här lilla byn, eller vad man nu ska säga. Så det där ser inte bra ut med sten. Vad har jag? Fortune 3 och Fishes. Jag vet, så. Så. Det ser bättre ut om vi kör jord istället. Så. Så, nu ser det lite bättre ut i alla fall. Mm, nu har vi bara den här sidan. Hur vi ska fixa den. Då har vi liksom också knutit oss till en ny punkt faktiskt. Och det är alltid trevligt. Ska vi se här hur vi ska göra med den här. Den känns som att den kan bli lite svårare att fixa till på något bra sätt. Vi tar och gräver bort först det här området. Tänker vi gör så här, att vi gör en konstgjord kant, eller vad vi ska säga här. Så. Oj. Så. Jord har jag ingen mer jord. Nähä, då får jag gräva. Det kan jag gräva bort. Jag kan gräva bort det här. Så. Nu får jag jord. Så någonting. Vi sätter den där och där sätter vi en sån. Nu så ser det i alla fall hyfsat ut. Ska vi se, då gör vi faktiskt som så att vi gör om och sätter, vad heter det? trä. I de här rutorna. Så. Måste göra en slab till. Så. Varför är jag så himla hes i halsen just nu? Jag vet inte riktigt. Så. Tar den. Och nu ska vi bara ta bort dem där. Och sätta dit, vad heter det? Trappor heter det ju. Ah. Så. Nu ska vi bara ha lite till. Två stycken staket. Så. Så. Nu gäller det bara att, vad heter det, börja fixa lite grann med design här så att det inte ser allt för fult ut här, tänker jag. Ja, vi laddar där så att sakta kommer gräset upp dit, som sagt. Ja, i och med att det inte har kommit dit upp än säger väl lite det också om hur mycket jag spelar på den här världen. Att jag kör ju inte särskilt mycket på den nu för tid. Utan det är nästan till bara i sändning. För att jag vet inte, jag har inte riktigt kommit på något intressant att göra här riktigt. Men som sagt, ni får jättegärna lämna förslag i kommentarerna. Vad jag skulle kunna göra här för något. Så. Nu är det bara att vänta även här så att det blir gräs. Så. Nu är det bara att vänta på gräs även här borta. Det är ett lite drygt väntemoment så länge när man inte har vetter i Silk Touch. Och det är ju det som jag håller på att vänta på. Vad har jag? Knockback. Vi kan i alla fall, vad heter det, döda lite monster så kanske vi kan få Silk Touch snart. Och jag bryr mig faktiskt inte om det är en pickaxe som får Silk Touch, utan jag använder den i alla fall för att hugga gräs. Oj. Vad var det som lät sådär? Ah, en villager zombie.
Så. Vad har jag för rustning då? Projekt här, breaking och ingenting. Ah, ja. Vad är det för svårighet? Ja, det är normal. Aj. Typiskt. Nu gick det sönder. Det blev hål. Så. Just det, hur går det med korna? Har jag några kor eller? Jag är osäker, jag borde ju ha det längst ner. Vi får kika. Ora, det hade jag gott om. Ska vi se, för jag menar, det går även att slå, ha ihjäl lite sådana istället för att döda sådana här andra monster. Så, tar och går och lägger oss. Så. Ska vi kolla om vi har någon vete någonstans? Vete, vete där. Ja, jag hade gott om vete. Tjena skelett. Tackar. Tackar, tackar. Ska vi se hur vi går tillbaka hit. Och så har vi ett skelett som står under trädet. Men sen hade inte så mycket liv kvar. Ska vi se, vi får börja med att göra lite... att skaffa eller föröka dem. Så vi får bättre lite XP dels för den delen. Så vi kör på. Kom igen nu. Ge mig XP. Så. Så, nu passerar jag level 30. Ah. Loppet tar mig upp. Så. Jag måste sen kanske ta bort några därifrån för det blir lite för trångt, tänker jag. Ska vi se här. Vad ska jag göra mer? Jo, jag ska täppa igen det där hålet ska jag göra. Som den där creepen sprängde, för jag gillar inte de här hålen. Jag blir irriterad över sådana faktiskt. Så. Vi gör bara en sån där enkel övertäckning. Så. Det där såg lite märkligt ut som vi gjorde så. Så rättade jag till sladden lite grann. Så. Jag har massa vete. Det är inte det jag vill ha. Jord, jord, mat. Mat, mat. Blomma. Sapling. Äggfrö. Ska vi se, här borta är lite monstergrejer. Jag borde ju bygga någon form av kisthus också, tänker jag. Det skulle jag kunna bygga någonstans. Frågan är var. Skulle man kunna bygga ett kisthus här? Eller nej, det kanske blir för litet. Skulle man kanske kunna bygga där uppe, tänker jag. Här skulle man kunna bygga ett kisthus. Vi får se. Eller så skulle man kunna bygga ett i öknen. Ni får jättegärna lämna förslag i kommentarerna vad jag skulle kunna sätta ett sånt hus någonstans. Vad ska jag ha? Jo, jag måste ha en järnhacka. Måste jag ha. Det gör så att jag enchantar bara järnhacka faktiskt än så länge. Eller jag har ju 51 diamanter. Det är så mycket diamanter tror jag inte att jag hade. Men jag har väl varit och minat nyligen. Och fått tag en del, gissar jag. Lapis. Kör. Unbreaking 3, Fortune 3. Alltså det är en bra pickaxe, men det är fortfarande inte det jag vill ha. Jag vill ha Silk Touch. Det är en exakt likadan. Nu har jag två stycken Unbreaking 3, Fortune 3. Ah, ja. Så. Men som sagt, ett kisthus är nog en bra idé att bygga snart. Så, kom igen. Kom igen, ah. Kom igen nu.
Så. Ah, bara springer omkring. Ah, kom igen nu. Så. Skit. Så. Oj, där har du tagit upp. Där skulle det inte vara. Ska vi se, kommer nu. Sådär någonting. Nu räcker det. Nej, stanna. Så. Mycket har vi fått. Ja. 56 stycken grillbiffar. Nu hoppar ner. Så. Sådär. Kan gå och lägga dem på grillning så länge. Sen är frågan vad vi skulle kunna fixa för någonting. Vi har ju liksom lite olika små projekt igång, men som sagt, mycket av det är liksom lite så här, alltså det känner, just nu är det mycket som är knutet till Silktouch, känner jag. För att den där ska kunna uppfylla sin fulla funktion. Får se nu, vi skulle kunna gå på lite äventyr, men jag vet inte riktigt. Nej! Spåna precis när jag kom fram. Ta bort de här sanden. Så, de kan vi plocka med oss. Nu kommer jag inte riktigt ihåg vad jag skulle ha i det här huset. Vad är det? Det är väl får ska jag ha med och är det grisar eller var det något annat? Just det här var gruvan. De är så pass lika de här husen. De är bara en, det ena, det är en miniatyr. Ah, ja. Där hade vi läder. Där var det lite sand också. Alltså jag har bra mycket kol alltså. Men det är som sagt, har man fortune också så är det ju lätt att få mycket kol. Och jag kan inte ta mig i närheten till End heller, för jag har inte tillräckligt med. Vad heter det då? Det heter så mycket som Blaze Rods, så att jag kommer inte kunna göra några fler bättre enderpärlor. Eller vad heter det? Enderögon. Eye of Ender heter de. Jag vet inte om de heter enderögon på svenska. Kanske de gör. Nu ska vi se här. Hur går det med gräset här borta? Ja då, sakta går det. Det är nästan klart. Men det är nästan att den här delen känner jag att den här skulle jag vilja platta till och jämna till med det här, känner jag just nu faktiskt. Så jag funderar faktiskt på att göra det. Så vad kör vi? Det är härifrån ungefär. Får börja ta bort det där trädet. Det finns ju effektivare sätt att göra det här än vad jag gjorde nu. Så. Ja. Ska vi se här. Ja, det är inte så långt. Men då har vi en liten jordutgrävning här. Som vi kan göra. Så. Kan börja ta bort hela de här träden. De här träden tar vi bort. Och sen är det bara att börja gräva. Gräv, gräv, gräv. Och jag vet, vänta, en till tar vi. Nej, två. Ta dem där också. Ah, där tog den slut. Ah, ja. Ja, där tar det slut. Så. Fortsätter vi ta bort de här. Så någonting. Ska vi se här.
Hugg, hugg, hugg. Nej, hugg, nu gräver jag. Måste ju tänka efter. Så. Hur stort är det här området då? Det är... Ja, det är rätt stort som ska grävas bort. Men det kommer vara värt det när det är klart i alla fall, känner jag. Som sagt, så det här blir väl det som vi kommer göra sista tiden av avsnittet. Jag vet inte riktigt hur länge jag kommer köra, men... Vad är det? Vi har hållit på i 20 minuter ungefär, så att... Jag tänker mig att vi kanske kommer... Oj, där tog den slut. Tänker mig som så att vi kör lite grann på det här. Så. Men som sagt, ni får jättegärna skriva i kommentarerna var någonstans jag skulle kunna göra ett kisthus eller så, ett förvaringsutrymme. Om jag borde lägga den liksom, om jag skulle lägga den här någonstans. Eller om jag skulle lägga upp kullen där, eller om jag skulle lägga den i öknen. Jag tror det här kanske blir lite trångt faktiskt, känner jag. Det skulle kunna gå också. Men ni får jättegärna lämna förslag vad jag skulle kunna göra någonstans. Så, jag tänker som så att vi gräver på tills i princip den här spaden tar slut. Sen börjar vi nog avrunda faktiskt. Så. Eller, hur mycket är det kvar? Ja, det är rätt så mycket kvar. Det är... Men vad är det? Det är ändå 10 minuter kanske. Vi får se. Vi hämtar en till spade och så kör vi på medan vi ändå kan. Jag menar, vi är ändå igång så här, tänker jag. Det är faktiskt smartare faktiskt att när man ändå har en idé på vad man ska göra så kör man igång och slutför det. Så. I alla fall nu när vi pratar om ett lite mindre projekt. Det är skillnad om man skulle ha liksom, vad heter det... Ett projekt som man vet redan på i förväg som skulle ta 2 timmar eller något sånt där. Eller 2 timmar kanske. Ja, 2 timmar eller ännu mer. Liksom 5 timmar. Då kanske man inte kan hålla på att köra helt. Utan då får man ju dela upp det i faser. Men nu är det ju ett lite mindre projekt som sagt. Där vi bara ska gräva bort det där. Och det är ju bra för då kan ju även gräset börja komma här också. Så det är bra att komma igång. Ska vi se här. Som sagt, och medan ni tittar så får ni jättegärna veta också lämna en tumme upp på avsnittet om ni gillar det. Och vad heter det, en prenumeration om ni inte redan gör det faktiskt. Så behöver ni inte oroa er att missa bättre framtiden på kanalen eller framtida avsnitt härifrån eller ja, livestreams eller ja, vad som nu sker på kanalen. Så. Ah. Här är frågan nu hur långt vi kör. Vi kör nog. Ta bort den så kör vi. Så där någonting tror jag, eller vi ser när vi tar bort den. Så vi kör så. Så, nu är det bara att gräva. Gräva så långt spaden räcker. Så. Egentligen kan det vara smart att gräva underst först för att där är det ju liksom, det är där som gräs kommer. Så då kan det liksom börja spridas redan då. Jag vet inte riktigt vilken teknik som egentligen är mest effektiv. Så, det tog inte riktigt så lång tid som jag trodde. Så ja, vi är nästan klara faktiskt. Ja, där tog den slut. Tur att jag har en extra spade.
Så, nu är det bara det här lagret som ska bort. Så där står en sapling också. Ah, ja. Den kommer att möta ett öde i att den kommer grävas bort. Och så har jag fullt inventarie, ser jag. Så. Sådär. Ska vi se, vi tar bort den. Vi behöver seeds, behöver inte ha. Så. Ska vi se, vi kan ta den. Så, och det här kan vi byta ut till jord, tänker jag. Så har vi liksom en stenkant runt det här. Så. Oj. Så där någonting. Ah. Så, då får vi väl nöja oss för idag, som sagt. Vi har kommit rätt så långt, som sagt. Vi har fått till hela den här, eller är det platta till den här? Är den här ska nog fixa. Vi kör så, kör vi. Vi kör det som avslutning. Så där. För det här var inte snyggt. Så. Så. Nej. Så. Så. Nu så har vi någonting som ser någorlunda bra ut. Ser hyfsat ut. Som sagt, det får vara allt för idag. Och jag får säga tack för att ni har tittat på ännu ett avsnitt härifrån den här singleplay-världen. Som sagt, jag vet inte riktigt vad det är för avsnittsnummer det här, men ni tickar på, som sagt. Och ja, ni får jättegärna, vad heter det, lämna också då, som jag nämnde i kommentarsfältet, tips på vad jag skulle kunna bygga här. Som sagt, för ja, jag vet inte riktigt vad jag skulle kunna göra just nu. Så ni får jättegärna liksom lämna förslag. Som sagt, dels vart skulle jag kunna bygga ett kisterum någonstans, eller kisthus, eller ja, något sånt, ett förvaringsutrymme. Och så får ni jättegärna också lämna förslag på helt andra projekt som inte alls behöver ha med lagring att göra, utan ha något annat, om det finns några andra saker ni skulle vilja se mig bygga. Som sagt, det vore roligt att få lite tips, för jag vet inte riktigt just nu. Jag avslutar med att göra en liten stig här i alla fall. Så. Så. Staket glömde jag. Så. Och så måste jag göra ett staket till. Ja, ja. Så. Så där. Då så. Då är vi klara för idag. Som sagt, tack för att ni har tittat. Och som sagt, ni får jättegärna tumma på avsnittet om ni gillar det. Lämna en trevlig kommentar och förslag. Och prenumerera, så får vi helt enkelt synas i nästa avsnitt. Så får det bli. Tack för att ni har tittat. Syns i nästa avsnitt. Hej då. Hej hej.